Hej, hej! Tjena, tjena. Jag är tillbaka igen här på Youtube. Eh, LF Gaming här, Fredrik Fernström eller vad vi nu ska säga. Men <kör> jag är tillbaka här på Youtube. Det var riktigt länge sedan jag la ut videoklipp här på Youtube. Det var typ två veckor sedan. Och, eh, ja! Jag tänkte snacka mer. det här är bara en liten uppdateringsvideo så jag ska snacka lite mer och bara berätta lite saker för er. Så, vi börjar med en sak som jag hade tänkt. Uh, imorgon så ska jag börja med en helt ny serie här på Youtube och den serien handlar om att jag ska köra med er subs, alltså subscribers. Uh, så ni får skriva ert uh, skype namn i kommentarerna så kommer jag adda fyra stycken Eh, av er eh, på skype så kommer vi köra imorgon. Så skriv era namn nere i kommentarerna och eh, sen kör vi imorgon ett spel som eh, ni vill att vi ska köra. Vi kan köra Minecraft, vi kan köra zombies, vi kan köra ja, vad ni vill. Så länge jag har spelet och så länge ni har spelet så kan vi köra liksom. Men eh, skriv era skype namn i kommentarerna så börjar vi med den serien imorgon. Och imorgon är det onsdag gissar jag. Ja, det är det. Det är det. Um, den andra saken jag hade tänkt att snacka om det är uh, Varför har inte jag lagt ut någon videos? Ja, varför har inte jag lagt ut någon videos den, de senaste veckorna eller de senaste månaderna? För jag har varit väldigt dålig på Youtube de två senaste månaderna typ. Och eh, Det är helt enkelt att eh, skolan kommer i vägen och eh, livet kommer i vägen. Men mest skolan och så kommer i vägen. liksom. Eh, jag är i nian och eh, det här är de sista veckorna på nian nu. Och eh, Det är mycket plugg och så. För jag ligger efter lite i skolan. Så det, det gäller att sätta betygen. Eller fixa betygen innan man slutar nu i nian. Och eh, betygen sätts i övermorgon tror jag. Så vi får se hur mycket videos jag kommer hinna lägga ut den här veckan. Men eh, jag ska försöka och lägga ut så mycket jag kan den här veckan. Det kommer nog inte bli jättemånga videos men eh, jag ska försöka i alla fall. Och lägga ut så mycket jag bara kan. Eh, vad var det mer jag hade tänkt att snacka om då? Jag tror jag kommer spela mer under sommarlovet. Än vad jag gör nu. För sommarlovet, då är det ingen skola. Jag jobbar då, men då är det inga hemläxor liksom. Men eh, vi får se. Det är ju många gånger livet kommer emellan när man ska spela in videoklipp. Så vi får se om jag hinner eh, spela in mycket på sommaren. Och hoppas ni är kvar under sommaren. Jag vet att folk säger att man inte ska hålla på att sitta inne. Men ändå, fan gaming är gaming och ute är ute. Man måste ju gamea ändå när det är sommar. Så under sommaren vill jag fortfarande att ni hänger med, er, hänger med mig här på Youtube. För det skulle vara riktigt nice. <kör> och sen sista saken jag hade tänkt att snacka om. Det är att... Eh, alltså jag vet inte, för kanske en och en halv månad sen så fick jag 1000 prenumeranter. Och eh, jag har redan tackat det i, eh, i några andra videos. Men eh, jag måste tacka igen. Jag håller på att göra en special video men jag har inte riktigt tid att göra den någon gång. Så den blir jävligt sen. Men den ska komma ut, den kanske kommer ut om en, en vecka kanske. Den kan, kanske kommer ut om bara någon dag. Vi får se. Jag ska försöka komma ut med den så snabbt som möjligt. Eh, just nu har jag typ 1100 subscribers så... Eh, jag tackar i alla fall för 1000 prenumeranter och... Eh, Yes. Eh, sen tror jag att det inte var något mer jag hade tänkt att snacka om. Jag ville bara berätta De här grejerna. Ja, att jag börjar med en ny serie. Och varför jag inte har lagt ut någon videoklipp. Och att min specialvideo kommer ut. Men eh, yes, som sagt. Skriv era skype-namn i kameran i kommentarerna så kommer jag kanske adda er på skype så kanske vi kan köra imorgon. Och eh, Ja, vi, vi väljer spel vad det blir liksom. Så får vi ha det riktigt nice. Men eh, i alla fall, ni får ha en riktigt bra dag så syns vi i nästa videoklipp. Så uh, Ja, vi säger hejdå! Så hejdå och hejdå!